Lisa Bjurwald är vår gäst här i soffan idag och vi har pratat om arbetet med att granska högerextrema hatet på nätet. Och nu tänkte jag att vi skulle prata om priset man får betala för att göra just det. Hur ser du på prislappen? Ja, den stora risken är ju att man blir för van vid den här prislappen då. Att man blir uthängd och hatad och hotad på olika sätt. Och att man börjar tycka att det är en del av jobbet. Att det är en del av vardagen som journalist. Så att jag väljer ju ofta att se på det mer med professionella än med privata ögon så att säga. Och skapa debatt om villkoren för dagens journalistik. Det är ju annorlunda än när du kunde få ett fysiskt hatbrev, något konstigt vykort eller någonting på 90-talet. Och idag så kan det bli rena hatkampanjer som fullkomligt exploderar din mailbox och liknande. Va? Så det är helt andra arbetsvillkor. Men berätta om det där, när den här förändringen. Som du berättade här tidigare, du började som journalist redan som tonåring. Ja. Och fram till idag. Hur har det här förändrats? Jo, men det är ju just det här att internet har gett möjligheten att vara anonym på ett annat sätt. Och även att reagera oerhört snabbt. Och ofta med inte så mycket eftertanke då kanske. Så tidigare, jag menar, jag kommer ihåg när jag skrev i Expressen som tonåring. Det var folk som skrev hatvykort. Men då ska du ju gå med det till en kiosk och du ska liksom köpa frimärk och det är en lite omständig process. Och då kan man ju tänka sig att vissa ångrar sig faktiskt och tänker att nej, men ska jag verkligen skicka iväg det här? Det kanske inte är så smart. Tänk om polisen får korn på mina fingeravtryck eller det kanske fanns någon slags nervositet. Men nu är det ju både anonymiteten, det att det går så snabbt, men också som jag skriver i boken så är det ju den här totala konsekvensfriheten. Vi har varit så dåliga på att lagföra och överhuvudtaget diskutera den här mörka sidan av internet så att det är inte så mycket som händer. Så man kan ganska riskfritt hota och hata personer som skriver något man tycker är misshagligt. Och det öppnar ju upp för de här enorma svärmarna av hat. Och sen så har vi ju också virtuella kampanjer som jag skriver om. När den här typen av främlingsfientliga sajter säger att okej, skriv till den här journalisten eller låt den här tidningen få veta vad ni tycker om deras krönikor och så vidare. Och då så mobiliserar man ju de här skrivbordskrigen och då blir det en slags nätkampanjer helt enkelt. Men det finns ju journalister och människor som just på grund av det här väljer att inte skriva om problemet. Varför väljer du att göra det? Ja, framförallt så har jag gjort det så pass länge nu. Egentligen så var väl min förra bok Europas skam som är en reportagebok. Den var väl på sätt och vis mer riskfylld. På vilket sätt då, tänker du? Ja, men där handlar det om att åka runt med Europa och intervjua nazister, gå på högerextrema demonstrationer och så vidare. Där var det ju ett risktagande på ett annat sätt. Den här boken har jag ju skrivit framför datorn så att jag är ju van på det sättet. Men kan man bli van? Ja, men det kan du absolut. Alltså, det finns ju folk som granskar Al-Qaida och liknande i många år. Och du har ju krigskorrespondenter som är helt blasé och tänker att nu är det dags att åka iväg till nästa krigshärd. Så är det ju. Det ingår ju liksom i yrkesrollen på sätt och vis. Men det som är viktigt som jag skriver här, det är ju just att man inte blir för avtrubbad. Alltså du kan bli van för egen del och tycka att jag vet hur jag hanterar det här. Och man kan ju också känna lite att det här är ganska tragiska personer som hakar upp sig på en på det här sättet. Men sen så gäller det ju för branschen, mediebranschen som helhet, att man faktiskt som redaktör till exempel tar hand om sina journalister och ser hur mår ni av det här, vad är det någonting vi kan göra? Ska vi verkligen ha öppna kommentarsfält i den här artikeln och låta dem hoppa på er? Eller ska vi ta vårt ansvar? Men hur blir man inte avtrubbad? Ja, framförallt så reagerar man väl. Man polisanmäler när det kommer hot. Man ser till att svara om det är folk som skickar sin namn och adress. Men det är ju inte så ofta. Man diskuterar det med kollegor och man ser till att vara öppen med det. Och man försöker väl också prata med sina chefer och säga att jag vill inte vara med om det här arbetsklimatet. Det här har påverkat mig negativt. Hur ska vi göra för att hantera det här? Utveckla strategier på redaktionerna till exempel. Mm. Jag tog fram din bok här nu, Lisa, och du har ju några citat, just vad som skrivs om dig. Men när jag skulle läsa upp de här, när vi började prata, då tyckte du att det var lite för...
Ja, vad var det? Du vill inte att jag skulle läsa upp alla? Nej, jag tycker att ett citat är lite för grovt där. Jag tycker också att det finns en risk att vår, så att säga, mainstream-mediernas ton förskjuts lite grann. Kan jag berätta om det? Ja, alltså man pratar ju oerhört grovt och rasistiskt och extremt på kommentarsfält och i de här sajterna. Och ofta när vi citerar det och ska prata om det, då gör vi det ordagrant. Men det här är ju en typ av språk som man aldrig skulle se på insändarsidorna i de fysiska tidningarna. Det är en typ av språk som man inte skulle ha med här i Godmorgon Sverige eller Aktuellt eller Rapport. Så undrar jag om det är så sunt att vi ska låta dem sätta agendan och förskjuta vårt språkbruk. Jag tycker inte det alltså. Mm. Och sen så av hänsyn till dina äldre släktingar, sa du? Ja, men jag tycker inte att man ska ge dem den tillfredsställelsen. Alltså väldigt mycket av det som skrivs om oss kvinnliga journalister på nätet, det är väldigt rått och det är väldigt sexualiserat. Och det är ju personer som stör sig mycket på att särskilt kvinnor vågar ta ton, att kvinnor gör såna här granskningar. Det är en oerhört sexistisk machomiljö ofta på nätet. Och då menar jag att man inte ska ge dem den tillfredsställelsen att läsa ut den här typen av citat helt enkelt. Jag tycker att vi kan väl hålla oss på den anständiga sidan även om de inte gör det. Nej, och jag vet inte hur anständigt det här är, men vi tar bort det här först i alla fall. Mm. Så ska jag läsa upp två av citaten om Lisa Bjurvald. Skulle inte förvåna mig ett endaste dugg om hon är en rasförrädare med tanke på allt psykotiskt pladder hon spyr ut sig. Ett annat är nackskott, anser jag. Men hur värjer man sig mot det här? Ja, för min del så handlar det ju om att ta det till en professionell nivå. Det här inleder ju till exempel en bok som granskar de här fenomenen. Men det finns på nätet och det tas aldrig bort. Långt mycket mer än så här. Ja, absolut. Och sen finns det alltid kvar. Ja, det gör det ju. Absolut. Men jag tycker att det är intressant att försöka titta på hur de här människorna tänker. Rasförrädare är ju ett nyckelord här. Det är ju en anledning till att de stör sig så mycket på mig och på personer som Åsa Linderborg på Aftonbladet till exempel. Här har du då svenska personer. Jag som har blont hår och blå ögon som kanske dessutom för dem symboliserar svenskhet väldigt starkt. Och jag går då över till den andra sidan och försvarar mångkultur och granskar extremhögern. Så det blir ju liksom ett dubbelt svek. Det är ju inte bara som om en invandrad kvinna skulle ta tag i de här frågorna. Utan för dem är ju just en arisk kvinna, om man säger så. För att använda deras egna termer. Som då bryter och går emot och förräder den egna rasen och ställer sig på invandrarnas sida. Så då blir det ju dubbelt hat. Och det är därför också så mycket såna här sexualiserade fantasier. Det handlar ju där om att man är väldigt rädd för att invandrare ska komma och ta våra kvinnor. Och det är de här urgamla rädslor som kommer upp alltså. Och här ser de det då, här är det då en blond svenska som frivilligt går över till den andra rasen, återigen för att använda deras terminologi. Och då blir det ett ännu större svek och då blir det en ännu större aggressivitet hos dem, en större frustration. Och som sagt, jag kunde ju önska att de kanske fokuserade lite mer på kvinnorna, om det finns några sådana i deras egna liv, än att hänga upp sig på mig. Men de har en väldig fascination och det är väl lite tragiskt. Du nämnde Åsa Linderborg. Mm. Hon var gäst hos oss här strax före jul. Mm. Och jag tänkte att vi skulle titta på vad hon sa då. För precis just när Åsa Linderborg var här hos oss, då hade hon varit tvungen att ställa om en stor del av sitt liv. Alltså, har du någon gång ändå tänkt tanken att nej, det är inte värt det här? Det är ett alldeles för högt pris. Ja, alltså när jag kom hem och berättade för sonen att nu kan vi inte bo här på ett tag. Och vi kan inte bo tillsammans helst heller. Då gjorde det ont. Väldigt ont. Och då kände jag att det här kan inte vara värt det. Men sen kände jag ändå att man ska inte vika ner sig. Och vi måste prata om alla människors lika värde. Och en journalist måste kunna göra sitt jobb. Och sen när jag träffade honom igen och vi kom hem och tittade på hur lägenheten ser ut, för det är säkerhetsarrangemang kring lägenheten och så. Så säger han att han är stolt över mig. Och då kände jag att det här klarar vi av som familj.
Ja, vad tänker du om det här? Ja, det är otroligt tragiskt. Och det är väl just det som gör det ännu mer tragiskt när till exempel personer som Beatrice Ask försöker förminska den här nätextremismen och hotet som finns på nätet och säga att det är någonting som ungefär man får lära sig att leva med idag. Därför att som vi hör här så är det alltså en kulturchef på en stor tidning som inte ens ska känna sig trygg i sitt eget hem. Det är klart, det här hotar ju pressfriheten. Det är ju inget tvekan om det. Det här är ju liksom en av demokratins grundval, att journalister och ska kunna göra sitt jobb utan att vara rädda för sin egen säkerhet. Det är väldigt upprörande, tycker jag. Nu är Beatrice Ask med oss här idag. Men Lisa Bjurvald, har du någon gång känt att det inte är värt det? Nej, det har jag faktiskt inte. Och det är väl också kanske ett problem, som sagt, att man är så pass van. Det har jag inte gjort, utan jag tycker att det här är så pass viktiga frågor. Och som sagt, så handlar det ofta om väldigt fega, anonyma personer. Så man kan känna annan typ av frustration i sitt arbete. Att man kommer undan med det så lätt. Vi ska inte bara fokusera på Beatrice Ask. Det här handlar ju om rättssamhället i stort. Det är så svårt att få personer fällda för hets mot folkgrupp. Polisen är så slapp inför det här med näthot och liknande. Så att det är ju den typen av frustration jag känner, alltså att det är så lätt för dem att fortsätta. Medan personer som Åsa Linderborg då står och vågar gå ut med sitt ansikte och sitt namn och säga att vi gör en granskning av er nu. Det är en helt annan typ av mod. Det krävs ju inget mod alls för att göra den här typen av citat som du läste upp i min bok. Tack så mycket för att vara med oss här på morgonen.